bort, bort. Vänstersidan. Vid bron. Ja, jag är vid bron när som. Har du lämnat party? Ja, det har jag. Han är på väg nu, han är på väg. Ja. Päran! Vad gör han? Backpack, loota ingenting, slit ingenting. Ingenting, det är bara skit alltså. Dröp den till GH. Det är bara söps.